Jag ska bara spela lite, tänkte jag. Jag har beställt en kompis som ska komma hit. Vi hör, ska öva in en ny låt. Men hon är alltid för senad. Hon är inte... Oj, är det här nu? Oj, jag har längtat. Hej Jannica. Jösses, jag sprang runt i hela byggnaden. Det är inte klippt. Ursäkta att jag är lite sen. Jag vet, jag är van. Jag var på stan. Det var folk överallt. Det var jättelånga köer, bilar och traktorer och dragspel. Och sen så var en faktor var där också. Jag var till exempel i leksaksaffären och skulle bara ha en liten grej. Sicka köer, och det var en unge. Var så tjatig. Det skulle höra som en öppen så här va. Och mamma, vad är det? Och varför något är det? Snälla mamma, och säg mamma. Gubben där, vad är det för affär? Du kan väl få en sån där stor elefant som står där. Och vad gör tanten där? Vad är det gubben bär? Titta mamma, nej där! Mamma, vad kallas en sån där? Och mamma, vad är det? Lyft upp mig, jag vill se. Jag kan väl få en sån där stor elefant som står där. Mitt frågvisa barn! Och du frågar om tusentals ting. Allt som händer nu runt här omkring. Vem var och hur och när? Ja, allt gör dig glad. Och allt vad du ser vill du ha. Jag kan väl få en sån där stor elefant som står där. Ja, det var ju en lång och fin historia. Var det fint, tycker ni? Ja. Ja, men det var därför som jag sen förstod. Ja. Jag vet, ni fattar va? Ja, men nu är jag i alla fall här. Ja. Välkommen. Så jag tänkte att... Vad vi har gjort en ny låt, det var väl jättebra? Ja, det är så himla ny är det ju inte va? Men jag tänkte att du kanske också kunde lära dig den här. Så för, men jag kul kan om ju du den spelar trompet. Ja, men så spelar jag piano. Ja, men det var bra. Jag har ju med den. Det är ju skitbra. Visst, så kan vi tuffa så. Kan vi säga skit? Skit! Titta, nu så börjar publiken komma igång. Vad trevligt. Jaha, är du beredd? Ja. Okej, då kör vi. Börjar du först, Lina, va? Jag vet inte vad det var. En gång till. Så brukar du inte låta. Nej, det låter som... Vet du vad? Jag lade den i kylen igår kväll. Den behöver värma sig. Jag tror att vi behöver ringa till den där reparatören. Förra året. Alltså, jag har haft en som är jätteduktig. Han kallas för Dr. Jack. Ska vi prova? Ja. Doktor Jas, hejsan. Ja, god dag. Jag undrar om ni, det är Annika. Jag undrar om du skulle kunna komma till oss för att vi ser att Fredrik har fel på trompeten. Nu igen. Ja, han har lagt den i kylskåp. Aj. Ja. Kan du komma? Jag kommer med samma. Ja, det är jättebra. Tack. Välkommen. Tack. Vad är problemet? Ja, alltså när jag spelar va, det värsta jag kan, så hörs det ingenting. Nej. Jo, men det hörs liksom... Ja, inte som en trompet. Men det är en buckla här, har den varit där hela tiden? Ja, det var i julast. Oj, vad kall. Du har inte haft den i kylskåpet nu igen. Jo. Får du bara spela för dig? Nej, det låter inte bra. Du får lyssna lite på. Det låter liksom så lite. Ja, en gång till. Säg a. A. Det låter bra. Okej. En gång men till. Men då är inget fel på mig i alla fall. En gång till. Det är om du vänder, jag ska kika lite in i ting. Jag tutar inte nu va? Nej, okej. Vad är det då? En mask? Nej, det är kolasnöre. Oj då. Var kommer det ifrån? Förra gången var det geléhallon som du hade fastnat i en klaff. Ja. Äter du kolasnöre när du spelar på trompeten? Men ibland är det lite tråkigt när man spelar själv.
Så här kan vi inte ha det. Nej. Nu får du sluta äta godis när vi spelar. Ja. Om du får den här oljan så tar du 2-3 gånger dagligen med den. Okej. Okay. Du har fått lite för mycket jaspersille tror jag i den. Jaha. Ja. Det är för mycket. Men det kan väl aldrig bli för mycket. Jag ska testa en låt som jag lärde mig i min ungdom faktiskt. Jaha. Som heter Jaspersille. Ska vi se. Har du instrument också, Annika? Ja. Ta den. Ja, tack. Den här svänger verkligen, den här låten. Lite stelt, var det inte det? De spelar liksom som om det var, jag vet inte vad jag ska kalla det. Sen har de inte spelat fel också på något ställe. Har du oljan igen? Ja, jag tror kanske ni ska ha lite olja. Jag tror jag ska ha lite. Men jag kanske kan få, alltså jag skulle vilja spela så här. Vi tar samma låt alltså. Man får spela som man vill alltså. Så, och då blir det... Då blir det jazz. Blir det jazz? Ja, då blir det jazz. Man så jazz på är själv. Roligt och så spelar man som man vill och hittar på själv. Ja. Ja, det är kul. Också. Också? Ja, man kan spela... ja, det är kul alltså. Det är alltid kul att spela. Mm-hmm. Och så får man hitta på själv. Är alla jazzlåtar likadana så här liksom? Nej. Nej. Kan man spela på något annat sätt också? Ja, alltså man kan spela olika låtar och så göra dem till jazz.